Det är ju så att det finns ett informationsglapp egentligen nu från att allmänheten vet att det kommer att komma ett vaccin någon gång i januari, februari. Och just nu finns det ingen bra relevant information om hur man kommer att ta kontakt eller kontaktas på olika sätt för att kunna få den här vaccineringen utförd. Och här finns det alltid ett, då när det blir sånt här informationsglapp, en möjlighet för bedragare att ge sig in i det just det mellanrummet här. Svenska folket väntar nu på ett vaccin för att minska smittspridningen i landet. Men i takt med att folk kommer börja vaccineras så menar polisen att det finns risk för att bedrägerierna kommer att öka kraftigt. Nej, vi har gjort en bedömning att den risken är uppenbar att det hamnar eller kommer såna här ärenden. Och det kommer ju ganska fort och därför vill vi gå ut med information till allmänheten så fort som möjligt. Mm. Och just på det här sättet är det väldigt bra naturligtvis att man kan säga att det här är gratis. Alla försök till att få det att klicka på länkar, lämna ut identifieringsuppgifter om dig själv, bankkoder, bank-ID, allt sånt där, det är ju bedrägeriförsök. Så att nu ska man vara väldigt vaksam när det gäller just vaccinet. Så nu gäller det att som medborgare egentligen sitta still och inte göra några aktiva åtgärder, utan man kommer att kontaktas på olika sätt, om det är via media eller på annat sätt, få information om vad som gäller för just dig.